Uppgift nummer 8. Omvandla till liter. Har vi A här. 25 kubikdecimeter. Så vet vi att en kubikdecimeter är en liter. Om ni kommer inte ihåg det, så hoppas att ni kommer ihåg i framtiden. Så det är exakt samma. Det här blir 25 liter. Ni prenumeranseren. Oj, oj, oj. Det kommer bara. Förlåt. Liter. Så. B. 5 kubikmeter. Och den här måste vi använda igen. Det är bara den som vi har koppling med decimeter, med meter. Så ska vi omvandla meter till decimeter, kubikdecimeter. Så har vi 5 multiplicerar med 1 meter, multiplicerar med 1 meter, multiplicerar med 1 meter betyder det. Så 5 multiplicerar med 1 meter är 10 decimeter, multiplicerar med 10 decimeter, så är 10 decimeter. Så har vi 5 multiplicerar med 1000 är 5000 kubikdecimeter, som är exakt samma som 5000 liter. Så, C. 400 centiliter. Vi vet att 100 centiliter är lika med 1 liter. Så centi betyder 100 del. Så det betyder det här blir 400 multiplicerar med 1 centiliter. Och 1 centiliter är 100 del liter. Så 400 multiplicerar med 100 del liter. Så får vi nu 4 liter.